Hej och välkomna och god jul och allting på samma gång. Nu ska vi se här, nej så kan jag inte göra. Det är inte mycket som är rätt inställt i den här salen. Vi gör så. Nej, dit ska jag gå. Jag kan inte stå där. Ja, äntligen föreläsning igen. Det var ju ett tag sedan, minst sagt. Flytten har kommit emellan och förra veckan blev jag så jäkla sjuk. Så jag låg i ett gäng dagar där, så då fick vi ställa in. Annars var det ju tänkt att vara premiären, men då blev premiären idag istället. Och premiären innebär också sista föreläsningen i kursen. Så det går fort. Det här, dagens föreläsning kommer att behandla ganska mycket. Fram till nu har vi egentligen gått igenom. Det är inte, tittar vi språket i JavaScript så har ni alla verktyg ni behöver nu. Nu är det egentligen bara detaljer och fila på. Tittar vi på att jobba på klientsidan så har ni också de verktyg ni behöver för att egentligen kunna använda alla möjligheter som finns i webbläsaren. Vad jag kommer visa på idag är att det finns massvis med så kallade API-er, alltså delar i webbläsaren som ni kan komma åt med de kunskaperna ni har nu. Vi tar ett API som ni nog alla har använt eller i alla fall känner till, så Fetch API:et är ju ett sånt här typiskt liksom API för att kunna hämta olika resurser. Ni har väl använt det för att hämta resurser via nätverket, men det går att hämta resurser på andra sätt också med hjälp av Fetch. Om man förstår hur Fetch API:et fungerar och sen börjar titta på ett annat API, vilket som, så kommer ni att säga, ja, men det funkar ju på samma, jaha, det är det här med promises, man behöver göra await för det är asynkront eller man behöver köra en .then. Eftersom man vill resolva det där promiset eller vill göra någonting när promiset är färdigt. Men ni kommer att märka att alla nya API som byggs på den här modellen med promises och som separata delar i webbläsaren. Och det gör det rätt trevligt för er, för att kan ni använda ett API nu så handlar det egentligen bara om att veta om egentligen att andra typer av API finns. För då kan ni känna att bara, okej, vänta, men det här borde man kunna göra, för det finns ju den typen av API. Och så kan man läsa in sig på det API:et då. Det finns liksom inget självändamål i att ni ska kunna rabbla varenda liksom, API som finns i webbläsaren och kunna liksom, dokumentationen hur de där fungerar. Det är liksom bara dum kunskap att lära sig. Det finns vissa saker som är vettiga och i alla fall ha bättre koll på. Local storage kan vara ett sånt API till exempel. Domen är absolut ett av API:erna i webbläsaren som man bör liksom ha en grundläggande och i alla fall förståelse för att jobba med. För det gör man ju hela tiden. Men vi kommer att titta på API här idag. Payment request API:et till exempel. Hur kan jag behandla betalningar? Hur kan jag integrera med betallösningar? Vad finns det för standarder för det? Det kan ni ju inte sitta och memorera och sen så bära med er och så förväntas bara kunna sådär. Nej, givetvis, ni vet att men vänta, det finns någon standard kring det här med betalningar. Då läser man på det då och så implementerar det. Och det är så man jobbar som utvecklare såklart. Vissa saker, kärnkunskaperna måste man ha. Ni kan ju gå till vilken utvecklare som helst och be dem förklara en for loop för någon. Alla kommer att klara av att göra det. För det är liksom, det är så universellt oavsett vilket språk ni jobbar i. Men många av API:erna är absolut inte den typen av kunskap. Det gör att den här föreläsningen är rätt så laid back för er. För ni behöver inte memorera det här. Utan ni kan mer se det här som good to know. Liksom. Så. Jag har fått upp allting här så långt att jag har Slack här vid sidan. Även om kameran är lite ur synk. Så jag kan se om ni har ni frågor som vanligt så kör dem på Slack. Jag tror ljud och allting går ut, annars får ni också grinella i Slack där, men det är ingen som skriver något, så jag hoppas att det fungerar. Sen kör vi lite handledning också efter detta idag, om det är någon som har något, så fortsätter vi här fram. Jag vet inte hur lång tid den här föreläsningen tar, jag har lagt till lite nya grejer sedan förra året och sådär, och så har jag plockat bort lite andra grejer. Det blir ganska naturligt i den här typen av föreläsning. Och jag ska säga det redan på förhand som en liten disclaimer, att några av de här API:erna jag pratar om idag, kanske döda om 3 månader. Svårt att veta, för att nu när vi börjar titta på de här API:erna så kommer ni också märka att många av dem har knappt något stöd. Och har de stöd så kan det vara bakom en experimental flagga i Chrome eller Firefox. Vissa av dem har givetvis bredare stöd än så, men många av de här är ganska nya och det gör att supporten är si och så.
Okej, ni får avbryta om ni har några frågor, annars kör jag på här i planen. Det här är bara en lista på alla de här API:erna som vi kommer att kika på. Då ska jag gå över den där vin också, ska vi se om den fungerar. Han är inte den nu bara för det. Jag testade ju detta precis. Då måste jag fixa en grej bara, men det, jag hoppas att det löser sig lite snabbt. Inte alls säkert att det löser sig snabbt, inser jag heller. Det kan vara någonting med... Med bildskärmen... Ska vi se... Vi sänker upplösningen lite. Får vi inte med oss den då. Okej. Då så gör vi så här att jag istället, det syns ju ganska bra där. Ska jag bara justera lite. Så, nu tror jag att ni på distans även kommer att se det där någorlunda bra. Kanske. Nästan. Det är lite pill. Eftersom jag måste justera kameran till. Så. Nu så. Jo, här är några av de API:erna vi kommer att titta på. Vissa är kanske viktigare än andra. Vissa har ni kanske hört talas om. Man kan ju se HTML5 Canvas till exempel. WebRTC är också en sån här grej som är... är hyfsat väl använd idag. Andra saker, Web Components känner ni till. Web Assembly är någonting som kan bli väldigt stort på sikt, men som vi kanske inte riktigt har börjat använda ännu. En gång i tiden så kom det här konceptet HTML5. På den tiden var ju det här frälsaren för allting. En hel del API var inbakade i den här standarden, en ganska stor standard som inte bara berörde HTML-element och sådär, utan även här ingick det ett antal API. Vad som kan bara vara bra att veta är att när vi tittar så kan ni nästan se varenda teknik kan ni se som ett eget API, som en egen standard, som någonting som lever. Och det betyder ju att man får testa, man kan liksom inte testa om webbläsaren uppfyller HTML5, för då, och då tror man att den ska stödja allt som finns i HTML5 plus alla andra API. Funkar ju inte så, utan ni måste ju kontrollera det här på egentligen API-nivå. Alltså se, vad stöds Fetch eller vad stöds WebRTC och så vidare. Idag kanske man inte den här termen HTML5 börjar ju liksom fasas ut och man pratar mer om HTML, och det är också det en av de här, den What Working Group är ju lite mer inne på att man kör på det stuket och kallar det HTML och inte HTML5. Utan att se det som en levande standard bara. Men många av, och nästan alla av de API:erna jag kommer att prata om idag ligger utanför den här standarden. Nu kan det ju bli svårt att se koden här, men jag hoppas att det går ändå. Och det är inte så jätteintressant. Den här är återigen ingenting ni behöver liksom kunna utantill, men jag vill att ni ska förstå det här i alla fall. Det som ni behöver förstå här är att ni vet ju om att vi har den här kön i JavaScript. Vi kan bara göra en sak åt gången, det är enkeltrådat. Om ni börjar göra tunga beräkningar i huvudkön så vet ni vad som händer. Ja, då blockerar ni kön och sen så kommer liksom webbläsarfönstret i princip och frysa medan de här beräkningarna utförs, och sen så när beräkningen är klar så släpper det. Men i vissa fall kan det vara som så att ni faktiskt vill kunna göra lite tyngre grejer. Ni kanske vill
vill börja kunna dra nytta av grafikkortet för att göra tyngre uträkningar och sådär. Då ska ni inte göra det i kön. Eller ja, ni kan göra det i huvudtråden. Men då måste ni göra det asynkront. Alltså ni måste se till att lämna kön ibland. Och det kan man ju göra på lite olika sätt. Man kan ha en timer som var med ett visst antal millisekunder så avbryter den och så börjar den om. Och för då vid varje sånt här intervall så läggs ju koden sist och så fortsätter den igen när den kommer fram i kön. Ett annat sätt kan ju vara att om ni vet att ni räknar, ni har en while loop som bara snurrar och gör en massa grejer. Ja, men då kanske ni kör 1000 iterationer i den while loopen och sen ser ni till att den returnerar, lämnar kön och så kommer man tillbaka och kör man ytterligare 1000 och så håller man på sådär så att man utformar logiken på ett sådant sätt att man inte gör allt för mycket på en gång. Ett annat alternativ som vi har i webbläsaren, det är att jag har ju hela tiden sagt att det är enkeltrådat. Men det är ju en sanning med modifikation. Er huvudskripten ni skriver i JavaScript, de är enkeltrådade. Men det finns ju trådar i webbläsaren och det vet vi ju för att om vi kör en fetch till exempel så talar vi ju om för webbläsaren. Vi ber webbläsaren hämta data och det gör ju den i en annan tråd. Så den skapar upp en tråd i webbläsaren, gör det här nätverksanropet och levererar datan tillbaka till er så småningom. Sen stänger den och tar bort den här tråden. Ni kan skapa den typen av trådar själva om ni vill. I andra språk så kanske det just heter att man skapar trådar, men i JavaScript så jobbar vi med något som kallas workers istället och då har vi web workers som är det sättet ni kan använda om ni vill skapa er en arbetare vid sidan som gör någonting. Se det som en konsult ni tar in som ber den här konsulten fixa några grejer åt er och sen återkomma när den är klar. Vi kan se här. Koden ni ser här nere, det handlar om att räkna primtal. Det är inte intressant i sig, koden i sig är inte intressant heller. Ni kan bara se det som att det är en loop som bara ligger och snurrar i all. Ni ser att det står while true där. Så den ligger och snurrar i all evighet. Så fort den hittar ett primtal så kommer den och tala om att nu hittar jag ett primtal och sen fortsätter den. Och jag menar, direkt när ni ser det där while true, då hade ni insett, hade jag kört det här huvudtråden, då hade vi låst den tråden. Tittar vi här uppe, vad jag gör, så talar vi om att vi vill skapa oss en new worker, new window.worker. Och sen pekar vi ut en JavaScript-fil. Här går det alltså inte att skicka med en arrow function eller någonting och köra lite kod, utan det här måste vara en separat fil. Så den här kommer webbläsaren att ladda in och köra separat från den andra tråden då. Så ni laddar in den där och sen är det inget konstigt. Det är bara att jag skapar en eventlyssnare eller en händelshanterare och så lyssnar jag på message från den här worken. Så när det kommer ett meddelande från worken, vad gör jag då? Jo, då bara skriver jag ut det här talet och ersätter egentligen det som stod där tidigare. Så att det kommer ju i praktiken att bli en räknare som räknar jäkligt snabbt med primtalen i början. Sen kan det ta längre tid då. Visst, användarens dator i det här fallet kommer nog börja svettas lite. Fläktarna kommer nog gå och sådär. För den där tråden kommer ju att ligga och ta processorkraft hela tiden. Men vi ger ansvaret till webbläsaren att faktiskt och datorn egentligen att hantera den delen. Er huvudtråd kommer vara helt fri så där kommer ni att kunna köra saker. Och de här meddelandena, de vet ni, de läggs ju i kön. Så fort det kommer ett nytt primtal så läggs det i kön och så tar ni hand om det och så skriver ni ut det så småningom. Så web workers är en bra grej att ha i verktygslådan för att kunna hantera saker vid sidan om lite. För några år sedan så var det ganska vanligt kanske att man gjorde nätverksanrop och så här. Alltså att man såg till att man hade en worker vars enda uppgift egentligen är att synka en databas på serversidan med en lokal databas i användarens webbläsare. To Runkeeper funkar lite åt det hållet till exempel för att hålla liksom alla hålla en användares aktiviteter synkade så synkar man det på det sättet eller i alla fall gjorde för. Och inget fel i det men nu jag tror jag pratat på någon inspelning om service workers va. Och service workers det är också en worker. Men det är ju en lite mer privilegierad och speciell worker som just är tänkt för att ligga och lyssna på nätverksanrop och hantera det för offline-applikationer. Så
det kanske inte är huvudanledningen till att man använder en webworker idag. Webworkers idag kanske är lite mindre användare än för bara några år sedan, eftersom vi har service workers, och service workers är det här liksom API som vi vill använda vid nätverksanrop, cachningar och all liknande delar. Men bra att veta om att den finns om ni behöver göra någon typ av beräkning. Ni får ställa frågor, det är lugnt också om ni har något på vägen. Annars drar jag på ett annat API som ni kanske har talat om, HTML Canvas. För några år sedan, jag vet inte om det är det fortfarande, men var det väldigt populärt med spel av typen Agar och Slither och allt vad de hette, om ni vet vad jag menar. Sådana här webbaserade eller webbrowserbaserade spel där man bara åker runt och ska äta upp andra bakterier och lite sådana här grejer. De spelen byggde egentligen på Canvas för grafiken, för att rita ut. Alltså det är ett sätt att rita ut bitmap-grafik i webbläsaren. Så gör ett gränssnitt. Många av er tror jag kommer, ni får ju ett projekt här i läsperiod 4. Oavsett om ni läser UDM eller VP så ska ni göra ett projekt. Va? Då kan ni välja, ni som läser UDM kan välja att göra det där i Java eller JavaScript. Men jag tror att av webbprogrammerarna brukar 95% göra det i någon form av webbprojekt i alla fall. Även om ni också är fria att välja vad ni vill. Men där är det ganska många som väljer att göra spel för webbläsaren. Allt ifrån lite så här gamla Zelda-kloner till lite så här pixelbaserad grafik och sådär. Då är ju Canvas någonting man behöver använda sig av. Ni kan ju tänka er själv om ni skulle försöka göra någon form av grafik med domen som enda. Det skulle vara ganska jobbigt att skapa massa div-element som en gång är en pixel och försöka hålla reda på alla de här i någon array. Det skulle bli jättejobbigt. Men Canvasen är mer gjord för det här. Där har ni liksom ett schysst API för att plotta ut linjer och cirklar och sådana här saker och få dem att flytta sig på ett mycket, mycket enklare sätt än vad det är att jobba med domen. Så ni som kommer göra spel, 2D-spel, om ni tänker klassiska 2D-spel, då är det det här ni kommer att titta på. Sen så finns det WebGL också, det kommer jag till lite senare. Vi kan väl bara titta, det här är bara bara för att se ett exempel. Det finns ju massvis med exempel, men det här är ju typ sån här grafik som kanske lämpar sig ganska väl för Canvas. Presentera grafer av olika slag, det här är någon Game of Life-simulation. Man kan ju också se, om jag skulle zooma in på den här, så ser ni, här har vi ju, ni ser texten här. Den skalar rätt så fint, och det är ju för att det här är troligtvis en någon form av vektorfont som är laddad i webbläsaren, så den kan ni zooma in väldigt, väldigt långt på. Jag kan inte zooma in mer. Men tittar vi här nu så ser vi ganska tydligt att det här är pixelgrafik, för det blir inzoomat helt enkelt, precis som om ni som jobbar i Photoshop nu, om ni zoomar in så blir det liksom sådär. Vad har man om man inte vill jobba med pixelgrafik? Vad har man då? Jo, då har man ju vektorgrafik, va? Nu minns jag inte om jag har en slide på det. Nej, det kanske kommer. Men då har vi någonting som heter SVG där vi kan jobba med vektorgrafik istället. Och vektorgrafik är ju inte mer. Jag menar, sitter ni i Illustrator till exempel och skapat någon bild i Illustrator med vektorgrafik, så kan ni bara exportera den som SVG och sen så drar ni in den på en webbsida, och då får ni ju den här möjligheten att zooma hur mycket ni vill egentligen i oändligheten. Det beror egentligen bara på hur noga ni har definierat era punkter när ni skapar vektorbilden. Så det kan ju vara någonting som lämpar sig kanske mer åt den typen av grafik där ni faktiskt vill kunna göra inzoomningar, utzoomningar, kartor och sådär. Det är ju typiskt vektorgrafik. Liksom. När man vill zooma in på en karta så vill man inte att den ska bli pixlig, utan man vill att den ska skala hela vägen. Logotyper är också jättevanligt att man gör i SVG idag om man kan, eftersom då skalar de på alla möjliga sätt på alla typer av plattformar också. Men Canvas för pixelgrafik. VR har ju varit i ropet ett antal år nu. Och där finns det också en möjlighet i och med WebVR API-et. Eller hette WebVR tidigare, nu heter det WebXR API-et. Och anledningen till att man har valt att skriva ett X där är ju för att nu har man ju också tagit till det här med AR då. Så augmented reality, virtual reality, och det kanske kommer någonting mer, så därför har man valt att döpa om det där till WebXR istället för WebVR då. Men det här är helt enkelt ett sätt att i webbläsaren standardisera att jobba med VR. Och jag tror det finns stöd, jag tyckte jag läste det här tidigare, på stöd för
Oculus Rift och HTC Vive, Vive, och lite sådär. Och det, supporten ökar väl hela tiden. Men det som är trevligt är, alltså, det är därför det tar lite längre tid i webbläsaren. Det är ju för att alla måste komma överens och det måste komma en standard. Det behöver man ju inte om man bara gör en proprietär mjukvara till datorn som HTC eller någon annan tillverkare kan göra. Då kan det gå jättefort och få ut nya produkter, men det blir inte standardiserat. Alla enheter kommer inte funka med varandra, men det, på webben så försöker man ju fokusera på och få det att funka för alla istället. Det där kan man leka runt med lite. YouTube har väl stöd för WebVR, tror jag, för att jag brukar alltid komma åt det när jag ska öka hastigheten på klipp i mobilen. Det är jävligt irriterande. Men där kan man ju leka lite också om man vill. När det kommer till VR så kan vi prata spel. Finns det ett Gamepad API? Det är faktiskt väldigt, väldigt gammalt. Och det kan ni se på att det är gammalt API. Kan ni se på att... nej, det kan ni inte se här alls det. Ofta kan man se lite, det beror lite på hur man jobbar med API:et. Om det är promise-baserade API:er så brukar det vara ganska nya API:er. Om de är baserade på callbacks så brukar det vara äldre, men nu är det en eventlyssnare här så det är svårt att säga. Så även om det är en callback så har inte det med det att göra. Det man kan säga är att det här kanske inte är det vanliga sättet man väljer att implementera API:er idag, att man implementerar ett nyckelord som man ska lyssna på när någonting händer, utan att man måste först instansiera någonting utifrån det här och tala om att man vill använda det här API:et. Det behöver man inte med Gamepad API:et, utan så fort en Gamepad-kontroller är ansluten till datorn så är då tanken att webbläsaren ska kasta det här, den här händelsen, Gamepad Connected. Vilket gör att ni kan bara börja lyssna på den rakt upp och ner. Window.add eventlisten Gamepad Connected, och så fort någon ansluter till datorn så ska det här poppa in. Japp. Ja, by in game här, joystick. Det kan man ju nog definiera på lite olika sätt också. Jag tror att enheten väljer själv hur den vill identifiera sig för datorn. Och om datorn har registrerat en gamepad, och det kan ju vara en joystick, det kan vara en gamepad, det kan vara en... någon form av speltillbehör som är tänkt att kontrollera någonting. Kan ju också användas, behöver inte användas för spel givetvis, utan kan ju användas för andra saker också. Men någon typ av kontroller som är lite mer avancerad än en mus. Men det är nog hur kontrollen själv väljer att definiera sig som styr, tror jag. Här lägger man också till stöd för VR-kontroller nu då. Som har sensorer så man kan röra sig lite mer fritt i rymden. Men ja, väldigt enkelt API, lyssna på det och sen på e.gamepad så får ni reda på information om den här. Vad den heter, vad den har för, om man ansluter flera, vilken är vilken, så man kan ha dem ett och två om man ska ha ett multiplayer-spel och så vidare. Ja, hur många knappar det finns. Ja, lite sånt där. Ni kan läsa om det. Men ganska gammalt API. Så det där tror jag faktiskt är ett sånt här API som ligger med i HTML5. För det ligger på V3 och har legat liksom där ganska många versioner tillbaka. Det här är något som jag var så här, jag satt när jag förberedde denna igår så satt jag och funderade. Ska jag ha med detta eller ska jag plocka bort det nu? För att... Saker, jag var på en konferens för några år sedan och då träffade jag Scott Jensen som är den som har tagit fram det här på Google. Och jag har alltid gillat det här initiativet, och därför jag gick på hans keynote. För jag tycker det är en väldigt, väldigt enkel och generell, eller enkel lösning på ett ganska svårt problem. Och enkla lösningar på svåra problem brukar ofta vara ganska bra. Problemet är att jag kanske inte riktigt fått, det har inte flygit ännu riktigt sådär. Men jag vill ändå bara prata lite om vilket problem det löser, för problemet i sig är ganska intressant. Och det är det man brukar kalla the bootstrap problem i de här sammanhangen. Tänk er att ni har hyrt ett hotellrum och sen så på hotellrummet så finns det fullt med smarta lampor och smart utrustning. Ni skulle kunna styra värmesystemet med telefonen, ni kan styra lamporna, belysningen, rullgardiner, allting kan ni styra med er mobiltelefon. Men the bootstrap problem är då, det är ju jättebra att man kan detta, men hur ska ni komma igång liksom?
För det kommer komma in och så kommer det stå med telefonen så bara jaha och nu då? Det är inte som så att telefonen magiskt bara kommer poppa upp alla möjligheter ni har runt omkring er. Utan ni måste ju aktivt göra någonting. Ja, troligtvis får ni gå och läsa i någon manual och så står det kanske att ni ska besöka en webbadress eller ni ska ladda ner en app. Och så ska ni, ja ni vet det där liksom. Det här är en av lösningarna då för det här som man kallar bootstrap problem och det är någonting man kallar physical web beacons. Och det här är små enheter. Jag vet inte om jag har med den. Har jag den? Jag brukar ha den i min väska. Men jag kan... Jo, titta här har jag den. Då såg den ut, nu är det ganska länge sedan, det var 2014. Såg den ut så här, en liten sån här enhet som har ett litet knappbatteri i sig och sen en litet Bluetooth det här Bluetooth-protokollet i alla fall som är väldigt, väldigt lättviktigt som inte drar speciellt mycket ström. Vad den här gör är att var femte sekund någonting så bara skickar den ut en liten beacon. Det är ingenting, jag kan inte kommunicera mot den här. Det enda den gör är att den bara skickar ut ett litet meddelande var femte sekund och alla som är i närheten kan lyssna på det här meddelandet. Vad den här skickar ut och det enda den skickar ut det är en URL. Och det är egentligen det som är physical web. Att man istället för att skicka ut något identifieringsnummer eller någonting som en app ska lyssna efter så skickar den ut en URL, en helt vanlig URL som man inom ramen för det här protokollet då kan lyssna att när det kommer en sån här URL så kan man presentera det. Man kan gå och hämta, besöka URLen och hämta ner en beskrivning och så här kanske. Ni vet här OG-metadatan som ni jobbar med. Den typen av data skulle man kunna presentera. Och det betyder att om jag går fram här till kommer in på hotellrummet och det finns såna här. Så kan jag ta upp min telefon och är det en Android så finns det inbyggt. Och så att slår ni på det så kommer ni att kunna... Bara välja och se alla beacons som är i närheten så får man dem direkt på notifieringsskärmen så kan man bara välja. Aha, jag vill interagera med lampan, då klickar man på den. Då besöker man URLen och vad som händer i praktiken det är att på den URLen finns det en webbapplikation som laddas ner och körs och exekveras i telefonen och så kan du styra den där lampan eller värmesystemet eller vad det kan tänkas vara. Så det är egentligen bara ett sätt att broadcasta ut en URL. Det finns ju andra lösningar på det. QR-koder är ju en typisk sån grej också. För vad är en QR-kod? Jo, oftast så är det bara en URL. Så att när ni tar upp telefonen på stan och scannar en QR-kod, det enda ni ger till er telefon är ju en URL. Och med den URLen så besöker ni sedan en webbsida och så händer det någonting. Det är bara ett lite snyggare sätt att göra det på så att man slipper gå fram och scanna. Typexempel är ju busshållplatser. Alltså när man kommer närmare sig busshållplatsen så bara dyk, får man upp och så kan man trycka så får man liksom kommande fem bussar sådär på en liten snygg lösning. Jag ska bara visa hur den här ser ut om vi kör. Ska se så att jag inte har ljud på. Bara så kan ni se hur det här skulle kunna gå till. Jag stänger av ljudet. Så pratar jag över den istället. Här har man en parkeringsmätare så man går fram till parkeringsmätaren. Det funkar även på iOS men man måste installera en app för det då. Får man upp det notiscentret, klickar man på parkeringsmätaren. En app laddas ner. Den här appen nu har antingen så kommunicerar med Bluetooth mot enheten eller så går man via en webbserver till den här och så sätter man in och så är det liksom färdigt. Så ganska liksom enkel lösning som är väldigt lätt att implementera. Det är ju det. Det finns liksom inga proprietära delar inbakat här. Ni kan läsa mer på den här sidan om just physical web. Det är väldigt, väldigt enkelt att implementera själv. Det finns färdiga bibliotek via NPN eller vad ni vill. Får bara dra ner och köra igång och så är det några raderkod så kan man bygga en sån server, lägga på en Raspberry Pi eller någonting. Jag hade lite tanke om att vi skulle ha det i den här miljön. Men nu eftersom även om det här är ett dött projekt så kommer ju det här fungera. För det är en sån enkel liksom grej. Bluetooth Lite eller LT har vi liksom och URL. Det är inte så att webben har slutat med URL och URL kommer nog fortsätta fungera under ganska lång tid framöver. Så det går ju att bygga grejer kring det här. Men tittar man i deras GitHub-repon och sådär så har aktiviteten senaste året varit... Det har kommit några issues och det har diskuterats lite grejer men det händer inte så mycket vilket jag tycker är synd för att det var ett lovvärt projekt. Vi ska ju veta att det finns ju massvis med andra sådana här projekt. Apple har ju sina sådana här beacons som de kan ställa ut i affärer och tracka användare och sådana här saker och som de har tänkt. Och det finns massvis med andra saker för att lösa det här Bluetooth
eller det här bootstrap-problemet. Men det jag gillar med det här är att det är ett öppen standard. Det är liksom enkel att implementera och använda för alla. Vi får se om det slår. Det här löser ju det initiala problemet. Men sen, alltså parkeringsmätaren, det löser ju bara hur får telefonen och parkeringsmätaren, eller hur får telefonen reda på vilken parkeringsmätare är det. Sen måste vi ju lämna över det här till att antingen skriva en webbapplikation via en server eller kommunicera direkt med enheten. Och fram till nu så har i princip kommunicera via en webbserver varit det enda sättet vi har kunnat komma vidare. Men nu har vi någonting som heter Web Bluetooth som har fungerat i några år. Väldigt, väldigt intressant. Ni vet ju att har ni en dator så kan ni ju ansluta till blåtandsenheter. Det är ju inget konstigt. Har ni en telefon så kan ni ansluta till blåtandsenheter. Men det är ju telefonens operativsystem som gör det. Eller datorns operativsystem som gör det. Men i och med Web Bluetooth så kan ni få och ansluta förvisso via operativsystemet. För operativsystemet är ju inblandat vad ni än gör i webbläsaren givetvis. Alltså gör ni en fetch så är också operativsystemet inblandat eftersom webbläsaren kommer gå via operativsystemet för att komma åt nätverket på datorn. Liksom. Och det är samma sak här att webbläsaren kommer att använda operativsystemet för att ansluta mot blåtandsenheter. Och det betyder, kommer ni in i hotellrummet så skulle ni då teoretiskt sett kunna ansluta direkt mot den här lampan som sitter i taket. Och då spelar det ingen roll om ni är nere i en ubåt liksom. För ni behöver inte ha någon uppkoppling överhuvudtaget. Utan ni kommunicerar direkt emot den här enheten. Det finns ju vissa privacy-aspekter kring det där också. Att man kanske inte vill att viss data far ut på nätverket. Utan man vill kommunicera direkt. Och det är ganska smidigt också. Speciellt om man har strömavbrott funkar inte den här lampan ändå. Men om ni har att nätet går ner eller något sånt här så kan ni fortfarande kommunicera med era enheter. Och det kan ju lova, det är säkert flera av er som har någorlunda uppkopplade hem och sådär med smarta lampor och schemaläggare och grejer. Och det är inte jättekul de där gångerna när allt det där bara slutar fungera och det inte funkar att stänga och släcka. Utan man måste börja leta upp gamla fjärrkontroller som man har för att få kunna stänga av lampor och så. Så att kunna kommunicera direkt mot enheten är ganska trevligt. Men det finns ett API för det nu. Och det är egentligen ganska revolutionerande om man tänker på det. För det här, alltså Bluetooth har ju varit en sån grej som har varit unikt för operativsystemen. Och varit väldigt svårt att kommunicera mot den typen av enheter. Så här tror jag vi kommer att se mycket grejer kommer att hända i webbläsaren framöver. Finns också något som heter Web NFC API. NFC är också en sån här lösning för att komma runt det här som ni säkert känner till. Trådlös kortdistanskommunikation, near field communication. Om blåtand kanske har 10 meter eller något sånt där, att vi kan lätt en blåtandsenhet kan man ju ha för ett rum eller ett kanske nederplanet på en villa och sådär. NFC då pratar vi ju 5 centimeter ungefär runt enheten. Ja, ni vet, gå och klicka korten för att ta sig in i salar eller vad det kan tänkas vara, eller blippbetalningar och såna här saker. Finns numera också stöd för att komma åt de enhetsbitarna. Jag skulle ju misstänka ni som har Android kan säkerligen börja jobba och experimentera med det här idag i webbläsaren om ni kör Chrome. Så kan ni nu komma åt telefonens NFC-läsare och börja liksom labba med det lite. Testa och läsa av era kort och se om ni kan göra något där. Det finns ju lite sådana roliga grejer vi kan göra här nu när allting är kortbaserat här på campus. Så skulle ni ju kunna kanske hitta på något kul sätt att... Det var rätt trevligt att kunna öppna dörrarna med telefonen och lite sådana där grejer. Så se vad ni kan hitta på kring det där med hjälp av det. På iOS misstänker jag att Apple är lite mer protektionistiska sådär. Så att det är väl knappt så att de har börjat öppna upp i operativsystemet för tredjepartsutvecklare vad det gäller NFC. Men därifrån att sen lägga in det i Safari också, det kanske tar lite längre tid för dem. Vi kan ju se, alltså det kan ju vara som vanligt, om ni vill ha en sida ni ska gå till. Så är det ju caniuse.com, va? Den vill inte. Men, Så. Ja, men vad i helskott då? Nu så. Jag trodde jag ville söka då eller någonting. Web
NFC, den fanns inte ens med. Bluetooth, den fanns med. Alltså, de här är ju så här nya, de här API-erna, så de har liksom inte ens hittat in här i vissa fall. Men här kan vi se Web Bluetooth då, som är lite äldre API. Det finns ändå bra support i Chrome, i Opera då såklart, det blir samma sak. Android, den gamla Android-browsern också. Chrome för Android finns det, men det är Chrome som hittills har implementerat det. Vi kommer väl att prata om det, men det hörde ni ju säkert här att valet nu att Edge kommer att, eller Microsoft kommer att överge Edge, eller ja, motorn, både webb på renderingsmotorn och JavaScript-motorn och gå över i Chromium-projektet. Alltså i praktiken göra en Opera då, och gå in och köra samma stack som Chrome gör. Läste jag att Firefox-VD var lite orolig. Ja, det är det vi ska diskutera lite i vloggen här imorgon. Men Firefox har väl gått ut och inte helt nöjda med det. Och det finns ju viss rätta då att då har Chrome växer och blir väldigt, väldigt starkt med risken att både, det är ju bara Safari och Firefox här nu då som får försöka stå emot, för det kan finnas en väldigt, väldigt stor nytta i att vi faktiskt har flera webbläsartillverk och inte bara en. För då kanske vi tappar det här med öppenheten och standarderna. Men ja, ni ser ju supporten ser ut här. Men så att Can I Use, smidigt att använda i många fall. Nu ska vi se, kontrolltab. Stängde jag min? Nej. Jo, men fan, det gjorde jag. En fråga. Ja. Varför kan det bli problem med öppenheten om det ändå är Chrome som alltid ligger i framkant? Ja, men det är ju det där, när det bara finns en aktör så är det ju alltid risken att monopolet liksom gör att man blir lite lat och så. Man måste komma ihåg, anledningen till att Google skapar en webbläsare, det är för att de gör all sin intäkt på annonser på webben. Och risken när en sån spelar är ju att man tar webben i en utveckling som leder i förlängningen till att de kan tjäna ännu mer pengar på annonser, vad det nu skulle kunna vara. Och då är det rätt skönt att ändå ha, säga vad man vill om Apple, men Apples affärsmodell bygger inte alls på annonser. Den bygger snarare på att hindra annonser, alltså att liksom ha en skön användarupplevelse utan annonser. Och att få in den typen av olika aspekter är nog nyttigt för att hålla det här på någon gyllene medelväg då, så att det inte springer iväg åt något håll. Skulle Apple få fria händer, då skulle vi nog ha en väldigt inlåst och liksom väldigt så här, du får inte, visst, ja, det är risk att innehållscensur och sådana här saker skulle jag säkert tro till och med skulle komma in ganska fort, om man ser som händer i App Stores och så. Så jag är väldigt för att det finns flera olika. Det har ju visat sig att webben, jag menar sedan 90-talet, har ju faktiskt vunnit väldigt, väldigt mycket. Alltså det går framåt hela tiden. Det går inte alltid snabbast framåt, men det går framåt hela tiden. Det finns ju andra liksom plattformar som också går framåt. Java är en sån typisk plattform som, men Java ägs av ett företag liksom, och det är lurigt. Jag hörde någonting nu om att det var strul med, vad som var det de sa? Ja, men kör Docker, Java och Docker tillsammans och sådana här saker, för du måste godkänna licensvillkor med ett klick. Massa konstigheter. Sånt händer liksom inte riktigt när det är en öppen plattform på det sättet. Men vi ska se om vi får återkomma till att diskutera det i vloggen här. Ja, vad är det mer? Man kan ansluta till en dator och man kan ansluta USB-enheter. Eller egentligen, jag har ju kanske konstigt namn på det här Web-USB för i sig. Nu får vi USB-C, så att det kanske USB kanske kommer att vara synonymt med att ansluta någonting med kabel till en enhet. Då. Men det är ett API även för det. På sikt, alltså, ansluter man vad som helst med kabel så skulle man kunna få tillgång till det direkt via det här API-et. Då. Så det är bara att läsa på om ni är intresserade mer om dem. Något som också är intressant såklart är Web Components, webbkomponenter. Webbkomponenter är ju inte ett API. Det är inte som så att vi har Web Components API-et, utan som ni vet nu så består ju det egentligen av flera olika API-er. Det består ju av custom elements, alltså den här möjligheten att kunna registrera egna custom element eller egna element i webbläsaren. Det består av templates som vi har inbyggt i JavaScript, att nyttja eller DOM, möjligheten att importera och lägga ut
domstrukturer via template. Shadowdomen, som är ja, en form av implementation av domen, men ändå ett typ av eget API också. ECMAScript-moduler som vi har börjat titta på i den här kursen, va? Med ESM-modulerna, med import och så vidare. De här fyra sakerna är det som bygger upp det man kallar webbkomponenter. Så när någon kommer och pratar om att ni kan bygga det som en webbkomponent, ja, men då är det den här teknikstacken man pratar om egentligen. Kommer inte jag gå in på det mer idag, men ni kommer ju att märka, och om ni har redan kanske märkt när ni skriver era komponenter, så börjar ni testa dem på telefonen i Safari eller vad det kan tänkas vara, så kanske det inte alltid fungerar. Va? Oftast beror det nog på att shadowdomen, supporten för den är ju hyfsat svag generellt sett, men det är ju på gång. Och i praktiken, ska ni bygga något sånt här och lansera någonting på det, så behöver ni någon form av polyfill, alltså någon form av möjlighet att få det här fungera i äldre webbläsare. Google kör ju sitt projekt Polymer, som är det kanske mest populära när det kommer till webbkomponenter. Man har introducerat lite nyheter där under året, och i praktiken så börjar väl det här mer eller mindre likna ett ramverk som React eller Vue eller Angular. Så har vi också Polymer nu då. Men där man har valt att bygga väldigt mycket på webbkomponenterna. Vårt mål med den här kursen är ju inte att få in er i Polymer och inte i React eller någonting annat om ni vill använda ramverk framöver. Utan vårt mål och anledning till att vi har valt webbkomponenter, det är ju för att det är ett standardiserat sätt att jobba med de här sakerna. Och då tycker vi det är viktigt att ni lär er den här standarden, för att ni kommer säkert att se att det här kommer att smitta av sig och att man kommer att jobba mer och mer med den här typen av komponenter även i andra ramverk som gör på lite andra sätt. Men det är bra att veta, ska ni bygga webbkomponenter idag skarpt, så kan det vara bra att titta på Polymer i alla fall. Då får ni lite hjälp att komma igång också. Det är ju alltid så med ramverk. Det finns en viss inlärningströskel för att lära sig ramverket. Men poängen när man väl har gjort det är att man blir lite mer effektiv. Man slipper skriva mycket av den här liksom upprepande koden som man kanske får göra annars. Realtidskommunikation mellan webbläsare. Intressant. När ni skriver i examinationsuppgift 3 en chatt, så kommer ni att göra det på så sätt att ni skriver en klient till en chattserver. Chattservern har vi satt upp på en av våra servrar, så den står och rullar dygnet runt. När ni vill skicka ett meddelande på den, så skickar ni ett meddelande till vår server, sen ser den servern ut till att skicka ut det här chattmeddelandet till alla andra som är uppe och lyssnar och anslutna mot den här servern just då. Väldigt, väldigt klassiskt sätt att jobba med liksom chattar och olika typer av liksom kommunikation, när man ska kommunicera många med varandra. Men nackdelen med det här är ju, för det första så finns en central punkt, så det blir kanske lite svårt med skalning på sikt. Alltså skulle vi ha titta på Facebook liksom så här, miljoner användare som är aktiva samtidigt, då måste vi jobba väldigt hårt med våra servrar för att de skalar upp och för att kunna hantera all den här trafiken som finns. Det finns ju vissa så här privacy issues, så att trafiken går ju faktiskt via en server, så att teoretiskt sett skulle man kunna lyssna av all trafik där då, om den inte krypteras nu då i de båda ändpunkterna. Vad man gärna skulle vilja göra är den här så kallade peer-to-peer kommunikationen, alltså låta webbläsarna, istället för att gå via en server hela tiden och skicka data mellan varandra, så skulle man vilja att webbläsarna kommunicerar direkt med varandra istället. Det finns egentligen ingen anledning om jag har en chatt med någon av er att den trafiken hela tiden ska gå via en tredje part, utan då är det mycket bättre att vi liksom bara har en privat kommunikation webbläsare till webbläsare. Rent resursmässigt mycket, mycket smidigare. Och förmodligen snabbare också, va? För att du tappar ett steg. Speciellt om det är som så att vi sitter i samma byggnad här och kommunicerar med varandra. Så är det helt onödigt om den här trafiken ska gå och vända via några servrar i USA och tillbaka hela tiden. Utan då är det bättre att vi kommunicerar fram och tillbaka. Och det är WebRTC. Real-time communication. Det finns två stycken API är det här uppdelat i. När man brukar prata om WebRTC brukar man prata om den här samlingen här.
Men det är lite olika API-er. Vi har ett API som heter RTC Peer Connection och RTC Data Channel. Sen har vi två API som heter Media Stream och Media Recorder. De kan man se som två delar. Media Stream och Media Recorder handlar väldigt mycket om att streama till exempel en webbkameraström eller spela in en sån ström eller streama kanske innehållet på skärmen och såna här saker. RTC, då handlar det mer om den här kommunikationen. Hur får vi den här streamen, den här webbkamera-streamen över till någon som sitter i en annan webbläsare? Då kombinerar man Media Stream tillsammans med till exempel RTC Peer Connection och så sätter man upp en sån här connection mellan de här användarna och så kan man börja kommunicera. Givetvis måste vi någonstans i det här ha en server som gör att vi kan få upp den initiala kommunikationen, men den servern kan ganska snabbt lämna över ansvaret till de här webbläsarna. Vad händer tror ni när ni talar om det här? Kör det här kommandot get user media, talar om att nu vill jag köra igång en webbkamera här hos användaren. Så har ni webbkameran eller? Användaren måste godkänna. Ja, användaren måste godkänna. Och det har ni säkert märkt. Om ni blir positionerade är väl det absolut vanligaste att gå in på en e-handel. Eller gå in på systembolaget så får man upp en sån här. Ding, vi vill ha din position så för att du ska kunna, liksom, kunna visa vilket som är det närmaste affären. Och det är samma sak här. Så fort ni försöker köra den där, då kommer användaren att få upp en fråga i webbläsaren. Då står det ju där att ja, vill ni tillåta att den här sajten startar din webcam så brukar man kunna välja om man vill göra det nu eller göra det för alltid för den här att man litar på den här servern så att varje gång man går in så kommer det där att inträffa. Där måste man ju som utvecklare tänka till lite. Det är jättelätt och vi har hittat lite, jag tror det är vissa av er säkert som har fått kompletteringar på den här andra uppgiften till exempel för att man, när man har testat så har man aldrig testat att tömma sin local storage. Så det har gjort att man har alltid haft en high score. Och så har man kodat utifrån att man alltid har en high score som finns i local storage. Men sen när vi testar så har vi inte er local storage. Så vi har ingen high score och då kraschar programmet för att man har inte tänkt på att testa vad händer om vi inte har. Nu har det inte gått igenom mjukvarutestning och sådär. Nu kommer vi bara titta på det här lite och smygtesta eller smygprata om det lite här efter jul. Men samma sak här. Här får man inte bara utgå ifrån att användaren har tryckt ja en gång och sen bara funkar allting. Utan vi måste ju börja hantera, men vad händer om man trycker nej då och inte vill köra igång sin kamera? Ja, då måste ni ju hantera det fallet också på något snyggt sätt. För vissa, jag menar, är det som så att ni ska ha en fotolegitimationscheck, ni skriver den typen av applikation, ja, då kanske det är bara att ja, nej, du valde inte att inte slå på din kamera så tyvärr kan vi inte erbjuda den här tjänsten för dig. Klicka här för att försöka igen och så får man upp den där dialogen igen. Då. Så får tänka till lite på de bitarna. Men WebRTC, jätteintressant. Givetvis om det är som så att ni ska utveckla mer avancerade spel. Man spelar mot varandra och så finns det ju väldigt, väldigt bra möjlighet att använda WebRTC för att skicka data och få synkronisera spelen så att ni får så låg liksom latency mellan spelarna som möjligt. Vanliga kanske annars att man går via en server med WebSocket. Det funkar ju alldeles utmärkt också. Så det är relativt snabbt. Men om man vill verkligen, verkligen få ner de där sista millisekunderna så kan det nog vara en god idé att sätta upp de här mot varandra också. Och givetvis så finns det så här, då kan ni ju göra sådana här grejer som på att servern försöka para ihop spelare beroende på hur liksom lång latency de har mellan varandra och så här, så skulle man kunna liksom säkert skriva någon typ av spel för det. Eller skriva ett API för det. Vi gör så att vi tar lite rast. Vi tar faktiskt, kostar på oss 15 minuters rast idag så ska jag se om jag får igång bilden här under tiden. Och sen fortsätter vi att kolla upp lite API. Vi fortsätter att kika lite API. Som sagt, det blir bara en upprapning av API idag. Men vi ska titta på WebGL. WebGL är ju, många känner säkert till OpenGL och liksom den typen av tekniker för generera 3D-grafik. Helt enkelt, där man drar nytta av också grafikkortet och inte bara liksom vanliga processorn på datorn. Och WebGL finns då som ett svar på det här, baserar sig på det som heter nu mer OpenGL
S3.0. Om det säger någonting till någon som håller på att utveckla spel säkert, men det säger inte mig så jättemycket. Men det jag kan säga är kanske inte den absolut senaste OpenGL-versionen, men man jobbar väl i kapp där i alla fall, och det gör att man nu kan köra en hel del liksom 3D-applikationer även i webbläsaren. Hoppas jag att vi inte får med oss något ljud här, det får vi nog inte. Men det här är en sån här applikation ni kan gå in på om ni vill. Om ni har telefon så kan ni gå in, och så kan ni paperplanes.world, så kan ni bara kasta... Så kan ni kasta flygplan. Ja, men här ser ni, och det här körs ju då på grafikkortet. Och det har ju funnits lite andra coola demon också. För att just visa den här möjligheten att gå runt i 3D-världar och så vidare. Jag är inte jättemycket för grafik. Jag vet ju att ni som läser VP nu och kör den kursen, så tror jag Peter brukar köra lite projekt där man, jag vet inte om ni gör det i den kursen till och med, att ni får skapa 3D-representationer av objekt och sen driftsätta dem via WebGL i webbläsaren. Tror han hade något sånt för där man, studenterna fick modellera upp det här planet som vi sitter på här nu då, för några år sedan, och sen visa det i webbläsaren. Så det är ändå en intressant teknik som är bra att hålla koll på. Nu ska vi se här. Kan vi backa? Nej, det var den där då. Så. WebAssembly. Hyfsat nytt. WASM. Men det handlar om att möta det här att okej, JavaScript är ju faktiskt ett skriptspråk. Det tolkas, även om det kompileras i mångt och mycket, så tolkas det också i webbläsaren, vilket gör att skriva de här cutting edge liksom funktionerna som bara är optimerade in i minsta detalj kan vara svårt att göra i ren JavaScript, och då kan man behöva någon form av assembly, alltså en mer hårdvarunära kod. Och det är ju svårt att göra på en öppen plattform, men här har man en implementation då som gör att man kan skriva den här typen av liksom applikationer i JavaScript och sen kompilera ner det till WebAssembly och göra koden väldigt, väldigt effektiv. Finns någon form av demo här med? Det här tror jag mest för att det var kul, för det här var det första spelet jag spelade på PC för en herrans massa år sedan i början på 90-talet. Just det. Det som är intressant med Unity, det är ju en plattform för att bygga spel för PC. Och vad man har gjort här då är att man har gjort spelet som vanligt i Unity, men sen har man via, med hjälp av WebAssembly, kompilerat det för att köra det i webbläsaren. Och så kan man bygga den här typen av liksom vanliga, bara klassiska spel och köra dem i webbläsaren. Det har hänt lite sen. Det var ju väldigt taskigt annars att jag inte ens kan. Oh, nu så. Och sen är det kul att spela tanks på arbetstid. Inte ofta. Nu ska vi se här. Nej, där. Åh, snabbtangenterna sitter inte helt. Jaha, det går inte med snabbtangenterna. Det pratas ganska mycket om det här just nu. Men det här är ju en väldigt speciell gren. Det är ju ingenting som man kanske som vanlig webbutvecklare bara, just det, jag kör lite i WebAssembly också. Bara sådär. För den här lilla grejen. Utan det är nog en satsning. Då har man ett väldigt specifikt mål med det man vill göra. Och just det här att kunna ha, till exempel sitta och utveckla spel i Unity då. Som är ett så vanligt arbetssätt som många kan. Men som kanske inte kan så mycket om webben. Ja, men då är det ju perfekt när man kan ha den här typen av verktyg som faktiskt konverterar rena Unity-projekt och konverterar dem så de fungerar i webbläsaren också. Spännande i alla fall. Ja. Nej, det man skriver är ju troligtvis, jag vet inte, Unity är väl C-sharp misstänker jag.
C#, sen brukar det ju vara i spelutveckling i alla fall ganska mycket C++. Och sen kompilerar man det och så kompileras det till en assembly, eller en binär som kan tolkas i webbläsaren och köras då där. Jag kan inte detaljerna jättenoga, utan då får man nog gå in och läsa på lite mer. Jag tyckte, wow, skriva assembly. Ja, det är mycket möjligt att via API att du kan på något sätt göra det också, men högst troligt är väl att ja, man får gå in och läsa helt enkelt, det hittar jag nog inte nu. Men högst troligt är det nog att du kompilerar till WebAssembly från andra språk, till exempel JavaScript eller C# eller vad det kan tänkas vara du har skrivit i då. Payment Request API. Ja, det demot har jag inte tittat på, vet jag inte. Vi får se hur det är. Men här handlar det ju helt enkelt om det här också. Hur ska man kunna ta betalt via webbläsaren på något vettigt sätt? Det är ju en av de här bitarna där webbläsaren klassiskt har varit väldigt, väldigt svag. Och det är därför vi har fått då lösningar som till exempel Klarna i Sverige eller PayPal och sådär. Där man på något sätt försöker göra en egen standard på den klassiska webben utöver det vanliga betalningslösningar. Men nu är det bara att titta, nu hittar ju kreditkorten på riktigt in i telefonerna, till exempel med Samsung Pay, Google Pay, Apple Pay. Och när den informationen redan finns i telefonen till exempel, så är det ju rätt så skönt att om man besöker en e-handlare på telefonen i webbläsaren, så skulle det vara väldigt, väldigt skönt att kunna välja bland de inbyggda liksom redan befintliga korten som finns och så vidare. Payment Request API har väl inte riktigt kommit dit ännu, men det är i alla fall ett steg i den riktningen där man standardiserar det här, hur man sparar kortuppgifter och så, att man kan spara kortuppgifterna i via det här API:et, och sen så kan man se till att de skickas då till den som behöver det när de behöver det, genom att användaren får godkänna det här på ett standardiserat sätt också. Kan vi se hur det ser ut i just det här fallet. Ja, man får upp någonting här och så får man väl välja. Man får slå sin, i det här fallet, kod för att bekräfta då. Då är inte den sparad, och sen så skickas det här till via JSON skickas det till den här sajten att det här är den här informationen. Och så det är ganska enkelt API egentligen. Här kan man väl tycka på sikt att det skulle vara trevligt om man får in de här bitarna som integration med telefonernas eller enheternas redan befintliga kortuppgifter och sådär, kunna interagera med dem utan att det behöver spara något nytt i webbläsaren. Google som har drivit på det här, så det finns nog hyfsat support för Google Pay tror jag. Google har också skrivit, eftersom Apple inte vill gå med i det här, så har Google skrivit en wrapper som wrappar in Apple Pay in i det här också. Så det går att använda det här även på Apple Pay genom att använda Googles wrapper för det då. Vi får se vad det leder. Det kommer säkert att hända mycket på den här fronten, och det händer ju mycket just nu med betalningslösningar rent allmänt. Det känns som att det är ett av de här stora. Om vi tittar tillbaka om 10 år, så är det nog ungefär nu som hela betalning, alltså det här med betalningar, kommer vi nog se tillbaka på den här tiden som nästan ett krig kring betalningar. Så får vi se vart det landar. Men det är spännande. Webshare API. Finns ett API då för att ni vet, oavsett om ni är Android eller iPhone, så har man ofta en sån här dela-knapp. Om ni besöker en webbsida så har man en sån här dela-knapp, och klickar man på den så på iPhonen så får man upp då att då kan du dela på Facebook, du kan dela på ett antal applikationer som är installerade på telefonen. Så kan du kopiera och du kan göra lite med den här. Via det här Webshare API är tanken då att du ska kunna interagera med den här och registrera applikationer för att kunna delas. Så att om ni skriver en applikation här nu som applikationen i examinationsuppgift 3, så via det här API så kan ni registrera i till exempel telefoner att er applikation ska det gå att dela till, och den tar emot det här. Den kanske kan ta emot bilder och text till exempel. Då kan ni specificera upp det via det här API:et. Nu minns jag faktiskt inte, för det här var något år sedan jag la till de här. Webshare Target. Nej, det är den här jag pratar om. Just det.
Det finns WebChat Target API. Det är där ni kan tala om som utvecklare att jag vill att min applikation ska vara en target för delningar helt enkelt. Precis som att ni kan dela på Facebook, så vill ni kunna integrera er sociala medietjänst så att man kan dela via den då. Det kommer ju givetvis bara fungera. Det är ju inte så att helt precis så lägger ni till det här så fungerar det på alla iPhones i hela världen. Eller alltså att det finns som ett default-val på alla iPhones i hela världen. Men det kommer ju vara default-val för de användare som har gått in och kört er webbapplikation en gång och har då en service worker till exempel som ligger i bakgrunden och kan hantera det här. När man väljer att registrera det här så misstänker jag, utan att ha tittat på det här, så misstänker jag att då väcker man den här service workern och säger haha, nu finns det någonting som vill dela någonting med er här, och så kan man ta emot det där och börja jobba med det och starta sin webbapplikation då. Den här är den andra sidan av det, hur ni interagerar med användarens meny som den har där och talar om vad ni vill dela med er av på den här sidan och så vidare. Det finns fantastiskt mycket mer sådana här API, geolocation som jag pratade om tidigare. Ni kan ta reda på batteristatus i telefonen. Det finns ett vibration API som bara jobbar med inbyggda taktila vibratorfunktionerna inuti telefonen. Där har det varit mycket så här kring missbruk. Det är inte så kul om telefonen bara börjar vibrera helt hejdlöst och sådär, utan det tar ju rätt mycket batteri också. Så att, clipboard för copy-paste-funktionalitet så att man kan komma åt det. Ambient light fungerar hyfsat väl. Alltså ni kan på webbapplikation så kan ni läsa av hur belysningen är i lokalen som användaren befinner sig. Fungerar både för... Ja, det fungerar extra bra för telefonerna, för där har ni ofta den typen av sensor inbyggt. Så då kommer man åt den direkt. Och frågan är om ni ens behöver be om lov för det. Jag är inte säker på det. Jag tror att det kan vara ett sånt API ni kan kommunicera mot direkt utan att användaren behöver frågas. Eftersom det är det enda den ger. Den kommer ge er en siffra på hur stark belysning den här sensorn har på sig just nu. Så får ni välja att göra vad ni vill med den informationen då. Men där skulle man kunna tänka sig ju väldigt smidigt om ni vill ha olika teman, om det är ljust eller mörkt i rummet till exempel. Kanske är det som så att ni vill automatiskt switcha till ett dark mode när ljusnivån går ner lite. Det kan vara jättekul att testa i den här tredje examinationsuppgiften och se om ni någon kan få det att funka. Det är faktiskt ingen som har gjort det hittills. Device orientation, ja, har man en mobil kan man hålla den på flera olika sätt. Finns ett API för att ta reda på exakt hur den här hålls och åt vilka håll den är riktad telefonen då. Det kan ni använda. Jättemånga mer API. Alltså, gå in på diverse, alltså canius.com och titta vad det finns för API. Det finns hur många som helst. Så här handlar det ju inte om att, som jag sa, lära sig de här. Utan det handlar ju om att börja hänga med i och se vad finns det för möjligheter. Och börja inte vara begränsad och bara tänka att man har det här man kan, utan om man kommer på en idé så kan man börja leta och se om det faktiskt finns API som kan tillgodose det här. Givetvis mycket lättare om ni bygger en applikation, alltså en klassisk applikation som ska användas internt på ett företag av 25 anställda. Då kan ni ju verkligen gå bananas och be dem ha Chrome-versionen någonting när de kör de här applikationerna. Givetvis svårare om ni ska bygga en applikation ni ska släppa publikt som alla ska kunna köra på alla plattformar, då är det lite värre. Men det är ju mycket, mycket bättre idag. Det går ju mycket snabbare idag för användarna och faktiskt, i och med att vi går över till mobil, man har ju mycket, mycket snabbare förbrukning av och byter mobiler mycket, mycket snabbare än vad man har gjort med datorer och webbläsare förr. För sanningen var ju den att folk tenderar att byta webbläsare när man byter dator. Många använde den webbläsaren som fanns när man köpte datorn och sen uppdaterade man inte den. Och det är ju därför det var så fruktansvärt segt att bli av med Internet Explorer 5 till exempel. Det satt ju kvar jättemånga år. Men idag så alla moderna webbläsare autouppdateras ju. Och detsamma gäller ju telefonerna. Så att det är ett mycket, mycket, mycket mindre problem idag än vad det var för några år sedan. Men vad det här kanske märker leder lite till nu då... Många av de grejerna jag har pratat om idag är ju API:er som man traditionellt sett har haft tillgång till när man har skapat applikationer för Windows eller för macOS eller native applikationer för Android eller iOS. Alltså API:er som kan kommunicera med den specifika hårdvaran.
där ser vi ju att de här native-applikationerna, som man kallar dem, är väldigt, väldigt starka i och med att de kan använda alla de här API-erna och kan man göra väldigt kraftfulla saker. Nu börjar vi få de här grejerna på webben också, och det gör ju att vi har alltid haft den här tanken här i alla fall, att det här med att webben blir ju på något sätt plattformen, att det är webben som blir operativsystemet på sikt. Ni kan ju själva tänka efter liksom vad ni använder för applikation. Tänk på vad ni använde innan ni började på utbildningen, om ni inte hade programmerat tidigare och sådär. Troligtvis så använder ni webbläsaren, om ni skulle titta på hur många procents användning ni har, så skulle nog webbläsaren, gissa jag, ligga ganska högt på den. Sen har ni kanske vissa specifika program, speciellt om man tittar på spel kanske. Och det handlar ju om att spel ofta och gaming, ja, men det är ju väldigt, där pressar man ur det sista man har i hårdvaran, och då är det alltid skönt att vara nära hårdvaran. Men nu börjar vi också se att vi börjar få support och möjlighet att kunna köra den typen av väldigt högprestanda funktioner i webbläsaren. Och webbläsaren är ju ett jäkligt snedligt sätt att distribuera applikationer. Det är ett väldigt enkelt sätt att distribuera applikationer. Ni behöver inte be om lov, för det första. Det måste ni ju om ni ska publicera någonting på iOS till exempel. Måste ni ju be Apple om lov och ha liksom en utvecklarlicens och uppfylla vissa riktlinjer för att överhuvudtaget komma in med er app där. Webben har vi ju inte det liksom spärren. Där får man ju publicera vad man vill. Och tittar jag på mina barn när de börjar skolan. Vad är det för dator de får när de börjar mellanstadiet? Jag tror det är en Chromebook. Så de har ju Chromebooks. Och vad är Chromebook egentligen? Ja, det är ju i stort sett så är det ju en webbläsare som man öppnar när man öppnar sin Chromebook. Även om det finns ju möjlighet att köra Android-applikationer och sådär nu också. Då. Men i mångt och mycket är en Chromebook en webbläsare. Ja, det klarar de sig jättebra på. De växer ju upp med det. Vad händer när de börjar liksom på universitetet och så småningom kommer ut i arbetslivet och är vana vid, ja, men det är webbläsare, där finns alla mina verktyg. De kommer inte veta vad Microsoft Office Word är, liksom, utan för dem är det ju Google Drive liksom, eller Google Docs. Visst, nu finns ju Microsofts version också i 365-version, sådär. Men alltså det är webbaserade applikationer. Tittar vi så är det väl Microsoft. Fasen var det jag hörde det. Ja, det var någonting som var på gång nu i alla fall ännu mer, att man faktiskt kommer att börja se. Alltså, vi ser ju det redan idag. Titta, om ni skulle svara på vilken applikation använder ni mest, då skulle ni säga webbläsaren och Visual Studio Code troligtvis just nu. Som det är liksom de två applikationerna ni skiftar mellan. Och Visual Studio Code, det är inget annat än en webbapplikation. Det också. Och Slack är en webbapplikation. Och Skype är en webbapplikation. Sen att de känns som installerade applikationer, det är bara för att Electron ligger där och syr ihop så att det blir som en applikation i Windows eller Mac OS. Men det är bara en webbapplikation ni kör. Och där märker man skillnaden då än så länge. På Slack till exempel, för att dela skärm med någon annan över Slack så måste man installera Slack. Och det är för att det inte ännu finns ett vettigt API för skärmdelning. Då. Det här MediaStream API funkar inte riktigt för skärmdelning ännu. Men när det kommer in i webbläsaren, ja, då kanske liksom behovet av att köra Slack som en fristående applikation försvinner mer och mer. Då handlar det snarare mer om hur man vill organisera sina webbapplikationer. För där har vi kanske ingen bra. Ni har ju massa webbapplikationer installerade utan ni vet om det kanske. Går ni och tittar i era service worker så kommer ni att hitta Facebook och ni kommer att hitta säkert några dagstidningar ni har varit inne på som har installerat sina service workers och sådär. Det är bara det att i webbläsaren har man inte riktigt det här applikationstänket på samma sätt som man, operativsystemen har ju alltid varit duktiga på att organisera i docker och sådär. Men på webben har vi liksom inte det. Så får vi se vad webbläsarna kan komma upp med där, om det kommer att bli någon form av standard också för det. Just nu handlar det ju om att alltså, sättet man navigerar mellan applikationer på webben, det är URL-er. Och det kanske är good enough. Det är ju i praktiken bara ett sökfält. Liksom. Så istället för att klicka på en ikon så söker man sig fram. Men spännande är det i alla fall. Och det är ju därför jag tror att alla som ska jobba med programmering framöver, man måste på ett eller annat sätt kunna behärska och skapa webbapplikationer, för det är där liksom det händer. Sen är det ingen nackdel om man vill jobba med högprestanda delar att man då kan det också, och sen kan man via tekniker som WebAssembly
få in dem i webbapplikationer. Men jag tror just att webbapplikationer kommer att hitta in precis överallt. Om det så är en Alexa eller Google Home-enhet eller om det är en chatbot i Facebook Messenger eller om det är en rent webbgränssnitt eller en applikation på en klocka eller vad det kan tänkas vara, så tror jag att det är webbtekniker som kommer att definiera det här. Och det tittar vi på. Skulle ni börja koda gränssnitt mot Alexa till exempel, så kommer ni att se vad det handlar om. Ja, det är JSON-data man ska skicka. Liksom. Ni kommer att känna igen. Ja, det är inga konstigheter. Liksom, sådär. Jag hoppas ju att ni, för nu ska ni ju börja på den här tredje, har ni börjat på tredje examinationsuppgiften? Har ni kanske smyckt igång, i alla fall ni som har gjort klart examinationsuppgift 2. Så, annars är det nog dags att börja med tredje examinationsuppgiften nu, tycker jag. I början så handlar väldigt mycket om kanske den att strukturera och organisera sig. Hur kan jag öppna ett fönster? Hur kan jag stänga ett fönster? Och hur ska jag hålla reda på alla mina fönster så att de flyttar runt som jag vill och sådär. Sen i nästa steg börjar det ju handla om att fylla de här med information, till exempel ett memory-spel eller chatten och sådär. De kan ni ju, om ni vill, kan man göra olika arbetssätt. Antingen jobbar ni i er stora applikation med chatten till exempel. Eller så bara väljer ni att köra chatten. Ah, okej, jag ska göra en chatt. Ja, men då gör jag den som en webbkomponent. Fokuserar jag på att bara uppfylla kraven för chatten. Få igång den och när den funkar, ja, då har jag min komponent. Boom, så kastar jag in den i den här tredje examinationsuppgiften. Väldigt många väljer, som har skrivit då kanske den andra examinationsuppgiften som en webbkomponent, kanske väljer att köra den som, känns som det är någon som kryper upp i ventilationstrumman. Kanske väljer att bara köra in quizet då i den här tredje examinationsuppgiften, och så visar sig att det var bara i princip dra och släppa sin webbkomponent och sen fungerar det. Kan jobba på flera olika sätt kring examinationsuppgift 3. Men vad jag också hoppas att ni gör, för den är ju ganska fri den uppgiften, ni ska komma på egen funktionalitet, tror jag det står på många ställen så här. Hitta på en egen liksom kul grej att göra. Det behöver inte vara en, det kan vara 10, det gör ingenting. Ni får göra jättegärna, alltså vad vi vill är att ni experimenterar lite, att ni vågar testa liksom, ah, fan, jag implementerar så här Ambilight, så switchar bakgrund beroende på hur stark belysning det är. Eller, alltså, något sånt. Det är inte jättemånga rader kod. Och det är inte det vi bryr oss om, att oj, ni kanske känner att det blev 4 rader kod, det här kan ju inte räknas som en extra funktion. Jo, det gör det, för att ni har liksom testat att göra någonting som inte står på pappret att ni ska göra. Och det är lite det vi vill åt också i den uppgiften, att ni nu börjar experimentera, börjar testa. Läs på lite, det är liksom bara en bonus att ni själva har läst på. Det kanske är som så att om batteristatusen på telefonen, den här applikationen funkar inte jättebra på telefon, inser jag, men ja, om batteristatusen på datorn, för jag tror ni kan få reda på det också, om den börjar bli låg, ja, då kanske ni ska ge en sån här blinkande batterilampa ner i hörnet. Ja, gör det då. Alltså, det behöver inte vara mer än så där. Den är väldigt kul, den här tredje uppgiften. Vi kommer att börja prata om den imorgon, jag och Mats, lite mer ingående också på vloggen. Då ska vi också reda ut det här lite med komponenter, för vi skulle gjort redan förra veckan, men nu blev jag sjuk, så det var därför det ställde till det, men en sak vi upplevde på examinationsuppgift 2 var att många har ju gett sig på att skriva komponenter, vilket är jättetrevligt. Men man kanske hade lite svårt att veta hur man ska strukturera upp sin komponent. Vad ska ansvarsområdena vara? Hur ska man liksom hantera sådana saker? Vilken kod ska ligga i komponenterna utanför och sådär. Så det ska vi försöka prata lite om, jag och Mats Simon också då på vloggen, jag tänker. Har ni några frågor om det här just nu då? Har jag glömt några API som ni kände till och som är lite kul? Nu har jag nog gått igenom de absolut vanligaste som ni kommer stötta på. Ni kan ju, det är ju bara att YouTubea liksom Web APIs 2019, så kommer ni att få upp liksom en lista på nya grejer som kommer. För att få reda på sånt här, att få hålla sig up to speed med sånt här, så gäller det egentligen att börja titta på. Ni har ju liksom den här lyxen av att vara i programutvecklingssfären och webbutvecklingssfären, och är det en konferens av intresse så sänds den ju online såklart. Det finns ju några konferenser att hålla koll på. Google I.O. är ju en sån här typisk konferens för det, där de har liksom hela spår för där de pratar olika API och sådär. Så Google I.O. kan jag absolut rekommendera att hålla lite koll på när den går. Nu minns jag, det är så många konferenser håller reda på, jag minns inte när den går, men är det inte på hösten någon gång? Jag tror att den har varit för i år. Eller ja, det har det garanterat varit. Men
om det var, jag för mig att det var i höstas någon gång, det gick i typ september eller något sånt där. Givetvis Apples konferens också trevlig, de är inte riktigt så att de sänder allting där, men sen har vi många trevliga svenska konferenser också, vi har Redev och vi har Nordic.js och lite sånt här. Nordic.js är en sån konferens som alltid har streamats också via Play, men gratis så att man kan se den. Jag kan också rekommendera att hålla koll på den, är också där någon gång i oktober. Vi brukar alltid posta det i på Slack. Men där kan det vara vissa, man behöver inte titta på allt, men man kan kolla igenom lite vilka talare det är och så kan man liksom få en uppfattning i alla fall om vad som kan vara intressant. Men det handlar väldigt mycket om för er att hålla er up to speed, att börja liksom följa lite teknikbloggar, att kika på den typen av konferens. Okidok, det var det jag hade idag, så vi får sluta en kvart tidigare. Vi kör igång en handledning här nu om en halvtimme på distans och på campus, så det är bara att hugga i. Jag vet faktiskt inte om Anton och Emil kommer då, men jag hoppas det. Jag tror vi schemalagde den här salen i alla fall, så vi får väl se. Okej, tack för idag.